I våras antogs EUs upphovsrättsdirektiv och det ska nu göras svensk lag av detta, vilket regeringen just nu arbetar med. Och den viktiga frågan i sammanhanget, det är går uppladdningsfiltret att stoppa? Vad är då ett uppladdningsfilter? Ja, det är inget som uttryckligen krävs i EUs upphovsrättsdirektiv. Däremot så säger artikel 13 eller 17 som den nu heter i upphovsrättsdirektivet att de olika nätplattformarna kan hållas ansvariga för vad deras användare laddar upp vad gäller upphovsrättsskyddat material. Så att plattformarna de måste kontrollera vad folk laddar upp. och Eftersom detta handlar om våldsamt stora volymer material så måste detta ske automatiskt med algoritmer som försöker analysera materialet. Och detta kommer naturligtvis att leda till ett antal fel och till överfiltrering och till att legitimt material kommer att stoppas, vilket inte är acceptabelt. Så det här måste stoppas. Och hur kan man då göra det? Ja, till att börja med så skulle ju Sverige kunna stödja Polen i EU-domstolen. För polackerna har nämligen tagit upphovsrättsdirektivet dit och vill ha det upphävt. Men om vi tittar till vad som kan ske i Sverige så skulle jag vilja säga att det finns. Det finns en grundlagsmässig aspekt på det här. Grundlagen är visserligen till för att för att reglera förhållandet mellan individ och stat. Men, men det finns en del grundtankar där som är värda att hålla fast vid och lyfta fram i det här sammanhanget. Till exempel, eller framförallt då, så, så handlar det om att det finns ett förbud mot förhandscensur. Man får alltså inte censurera material som människor publicerar i förväg. Utan det ska vara som vilket annat fall som helst. Att om någon gör någonting brottsligt, ja då ska detta anmälas och så får personen stå till ansvar för det i efterhand. Så att, att nej till förhandsensur, det, det är en viktig, viktig rättsprincip. Och En viktig demokratisk princip också. Och då kan man ju fråga sig liksom hur, hur lyckat det är att de om det finns ett förbud för staten mot att, att tillämpa förhandscensur. Är det då så lämpligt av staten att stifta en lag som uppdrar åt andra att ägna sig åt förhandscensur därför att staten vill det? Och det där känns ju som som det är väldigt tveksamt. Det finns dock K kanske hopp eh, därför att de flesta av riksdagens partier var åtminstone innan EU-valet, när man fortfarande brydde sig om väljarna, väldigt skeptiska till EUs upphovsrättsdirektiv och samtliga partier i riksdagen utom Socialdemokraterna eh, krävde att Sverige skulle säga nej till till upphovsrättsdirektivet i EUs ministerråd. Eh, så frågan är Kommer man att, att fortsätta sin kritiska hållning nu? Eller var det där bara ett spel för gallerierna för att få röster i EU-valet? Och svaret på det är att ja, vi får väl snart veta. Men jag tycker att det är värt att vi lyfter den här frågan och ser till att få in den i debatten. Så att den inte fuskas undan. Därför att åtminstone teoretiskt sett så finns faktiskt här en möjlighet att att stoppa uppladdningsfiltret, om inte annat därför att det strider mot andan i den svenska grundlagen. Vi får se. Striden går vidare. Du följer utvecklingen på 50 julise